Emil Holm, EM-kvalpremiären avklarad, hela 6-0 mot Luxemburg här hemma i Falkenberg. Vad säger du så här direkt efter slutsignal? Nej, det är en otroligt skön känsla att vinna med 6-0 i första kvalmatchen, så att det är underbart. Och själv, du gjorde ju 2 mål och en assist. När hände det senast? Ja, när hände det senast? I kuppen, i danska kuppen. Kan du ta oss igenom lite dina mål? Ja, första målet är ju en inövad variant som vi gjorde. Så jag kom fint av första och klackade upp den. Andra målet är nicken. Också så här inövat att vi ska komma på våra zoner. Och sen min assist. Kom runt fint på kanten och säga att Anton har fint och bortpress, så fick jag chippa lite. Vad betyder den här starten, att få en sån här bra start på EM-kvalet? Nej, det betyder väldigt mycket. Få en positiv och skön energi i gruppen. Få göra lite mål. Första matchen ni spelar nu, så det kan vi bara fokusera på nästa och slappna av. Så det är skickligt. Och för egen del har det ju varit en väldigt speciell vecka för dig med din mormor som gick bort tidigare. Vad betydde de här målen inför? Du hade lite familj när och kära på plats. Nej, det betyder jättemycket. Det var ett tråkigt besked och jag gjorde detta för henne, så att det känns bra. Hon kollar på mig i himlen nu, så det är bra. Tack Emil och stort grattis. Tack så mycket.